Hej, välkommen till Inspirationsfamiljen. Går det att ha en helt ogräsfri trädgård? Jag ska visa er de grymmaste verktygen som jag använder för att göra det så enkelt som möjligt och så fort som möjligt. Idag tänkte jag att jag skulle ta och visa hur vi har gjort vår fina rabatt här. Och den kallar vi för 8. Och den har vi gjort för några år sedan. Men jag har en video på den som jag inte visat än. Så tänkte jag att jag skulle ta och visa den idag, hur vi gjorde, hur vi skapat höjden i rabatten, för det är en upphöjd rabatt. Och den är ju som en 8, ser ut som en 8 kan jag tänka er. Och vi har gjort kanter runt om här. Det ser man kanske inte nu, men det får ni se sen. Och sen så har vi även en fontän i mitten här. Det ser ut som en gammal gårdspump. Så följ med mig på resan, ska jag visa hur vi har gjort idag. Ni får stanna kvar till slutet av videon, då ska jag visa er min nya leksak. Så missa inte det, så håll utkik, stanna kvar till slutet. Och vi kommer även i slutet av videon så kommer vi gå och titta lite sneaky peek på lilla Grekland här nere igen. Det var ett tag sedan vi kollade, tänkte vi ska se hur långt vi har kommit. Så det vi ska göra nu är att kolla tillbaka för några år sedan när vi gjorde den här. Den är en riktigt bra video, missa inte den, stanna kvar. Nu har jag placerat ut mina växter i den nya bädden som jag har gjort. Och där här har jag suttit med Mikael i 2-3 dagar och kollat på hur placeringen ser ut här. Och jag tror att jag börjar bli nöjd nu. I mitten där och där ska jag ha träd. Så det blir lite höjd till rabatten, tänkte jag. Och sen ska jag plantera lite lägre runt om. Och sen lite högre och sen lite högre. Så det är lite olika buskar, perenner, med lite olika blomningstider och sånt, tänkte jag. Och blir det inte bra så kan jag plantera om det nästa år, tänker jag. Och i mitten här har vi satt en balja för vi ska ha något slags vattenspel av något slag. Fontän. Någonting, vi har inte bestämt, vi har inte hittat vad vi vill ha, men jag tänker att jag vill ju förbereda för det för att det ska vara enkelt, och då har jag lagt ner en slang som jag har grävt ner i rabatten längst ner på rabatten här. Nu har jag stoppat in en elkabel sen. För att få den här höjden i min bädd här så har jag använt, eller jorden, grästuvorna från när vi grävde ur, jag vet inte om man ser det, men gången i trädgården. Och då har jag lagt grästuvorna upp och ner på, just så att det inte ska börja växa igen. Och sen har jag lagt jorden uppe på. Sen har jag lagt hästskit. Och sen har jag fyllt på med vanlig trädgårdsjord som jag har köpt ny just för att jordförbättra. Så nu är det dags för att plantera och sen vattna igenom allting riktigt ordentligt. Vad gör du för något? Jag håller på att sätta kantplåten på plats här. Jag slår ner dem med en slägga. Och sen så sätter jag bakom armeringsjärn som jag slår ner. Jag ska slå ner dem lite mer sen. Och sen så ska vi borra hål på varje sida. Så ska vi naja ihop dem med najtråd så att de sitter på plats. Sen kan jorden ramla ner bäst den vill här. Faktiskt när det regnar. För det den rymde jorden för mig. Så det blir nog bättre nu, tror jag. Hoppas det. Ja, det har ju gått några år. Jag tror det är ungefär 3 år den är. Och den växer och frodas. Det är hög tid för att rensa gruset, om man säger så, här ute. Man ser inte just nu att det är en 8. Men i dagens slut så kommer det synas att det är en 8. Här ser man också att det är en frodig och fin rabatt. Med lite höjd och färg så. Men vi ska ta och plocka fram så att man kan se kanten här. Så att innan jag kan visa hur fin faktiskt rabatten är så ska vi ta och rensa ogräs på utsidan i gruset här. För här är det ju egentligen en parkering. Hela allt det här. Ni kan se. En stor parkering med uppfart här. Jag ska visa er de grymmaste verktygen som jag använder för att göra det så enkelt som möjligt och så fort som möjligt. Så nu ska vi ta och börja rensa här lite. Får vi se hur det är lite före och efter. Och i slutet av videon så ska vi som sagt gå ner och titta på lilla Grekland här nere. Det får ni inte missa. Kolla, stanna kvar. Nu kör vi! Så nu ska vi ta och börja och rensa lite grann här i gruset. Och det verktyg jag använder i grusgången här. Det är en sån här. Kallas för en pendelhacka. Den går lite fram och tillbaka så här. Och den gör så här att när man vänder den fram och tillbaka så här så hugger man av ogräset. Så det går mycket lättare att rensa än om man ska ligga på marken och liksom dra upp den för hand. Den är mycket smidig att använda. Jag kan verkligen rekommendera att skaffa sådana när ni har grusgångar.
går mycket lättare. Det är faktiskt en game changer för mig. Så att värt att skaffa en sån här. Nu fortsätter vi. Man bara drar den så här. Även maskrosorna går väldigt lätt. Det som är så skönt med den här också, det är att man behöver ju faktiskt inte böja sig ner. Så man kan stå upp i en bra smidig position. Så här. Och ni ser, en väldigt kort stund. Jag har gjort ganska stort område här. Jätteskönt tycker jag. Jag tar den här. Så vi ser lite hur den fungerar. Som ni ser så läggs ogräset som jag har kapat av med pendelhackaren ovanpå här. Man kan göra som man vill. Plockar man och plockar bort allt och så här och ja, slänger undan det. Som hela rotsystemet och hela skiten så. Eller så låter man det liksom ligga kvar så här. Så kommer det att torka i solen och försvinna. Så ser man inte det om ett tag. Några dagar ändå. Och det jag brukar göra är faktiskt att låta det ligga kvar. Om det inte är så att det är någon som ska komma och titta på trädgården. Då tar jag bort det såklart. Vi kör vidare. Går det att ha en helt ogräsfri trädgård? Ja, inte helt ogräsfri skulle jag väl säga. Men man kan göra det mycket lättare för sig själv genom att ta rätt verktyg. Och den här är helt grym i gruset. Funkar skitbra. Du kan även ha den i rabatten om du vill. Men jag tycker det är bättre att använda det här verktyget. Ser ut som en tråd som är så. Den är hård är den. Likt bygelhacka så ska man ju dra den så här. Men du ska inte dra den fram och tillbaka som du gör med pendelhackaren. Utan den här drar du, när du ska få upp ogräs så drar du den mot dig så här. På ogräset. Så här. Och på den här så drar man upp hela rotsystemet. Du kapar inte av dem, rötterna, som du gör med bygelhackan. Utan här får du upp allting. Så hela ogräset dras med upp. Så man kan visa här lite närmare här. Ni ser här, hela rotsystemet följer med upp här. Och det är ju lite smidigare att använda i rabatten tycker jag. Och den går väldigt lätt att använda eftersom att det är ett skaft också. Så liksom bara gå och dra så här. Och eftersom att den är så liten och smal den här så kommer jag in bland alla växter också. Så att jag slipper att skada de växternas rötter som jag faktiskt vill ha kvar i rabatten. Ni ser, den drar upp direkt. Jättesmidigt. Så nu kör vi rabatten med den här. Nu ska vi testa om pumpen funkar. Jag hade lite problem med det, men det verkar fungera nu i alla fall. Det var bra plås på det. Nu ska vi bara montera ihop pumpen här. Lite problem med att få igenom slangen, men nu kom vi på hur vi gjorde sist vi gjorde det. Pumpen har ju fått en liten härlig patina. Nu ska vi göra något riktigt kul. Jag har skaffat mig en liten leksak. Oj! Ja, den är lite stark. Det här är en jordborr. Så istället för att handgräva med liten spaden man ska plantera, om marken kanske är lite hård och så har jag inte skaffat mig en sån här. Och den var väldigt rolig. Jag blev lite inspirerad av Gardenenser på Youtube. Hon använder ju sån här, men mycket större då. Men jag vet inte om det funkar i mina jordar här, tänkte jag när jag köpte den. Så jag köpte en liten bara för att testa. Och det funkar jättebra i mina rabatter som jag har anlagt själv. I våran jord eller mark överhuvudtaget här är det väldigt stenigt. Men i rabatten är jättebra. Jag tänkte jag skulle visa hur jag använder den här. Och det är så smidigt. Kan verkligen rekommendera det. Men ni får se först så får ni se vad ni tycker är intressant. Och här har jag drivit upp lite trädgårdskungsljus. Några stycken här som jag tänkte jag skulle sätta i hörnet här. För det var så himla tomt i hörnet här. Jag kan visa på en här. Ta bort den och här vill jag ha den då. Så går hur lätt som helst. Ta upp lite. Och innan jag planterar så brukar jag alltid lägga i lite benmjöl och lite blomgödning. Lägger lite grann i botten så. Lite av varje. Så att de ska få en bra start växterna. Så. Tar vi vår lilla planta här så. Titta, fint rotsystem. Den är jag väldigt nöjd med. Vad blir det lite djupt här? Jag lägger i lite jord.
Så. Så, snabbare kan det inte gå. Perfekt. Så nu kör vi resten av de andra också. Jag har drivit upp lite Aubrezia. Jag skulle ha som lite låg marktäckare här. Kör vi samma med dem. Och väldigt smidigt. Ja, det var riktigt roligt. Det var den sista här. Så. Och lite blomgödning i varje hål så här. Och lite benmjöl i varje. Så. Den här blir sån här blålila. Vi ser ju hur himla fort det går. Så driver man upp väldigt mycket växter så var det här himla smidigt. Jag gör ju det. Jag vet inte varför det blir så mycket varje år. Men det blir det. Det är mycket växter som är roliga. Eller roliga. Många växter som är fina. En etikett där så jag kommer ihåg vad det är till nästa år. Annars lär jag glömma av det. Så ni, det går fort. Ja, det var det verkligen. Jag har lekt färdigt här. Det gick himla fort som ni såg. Himla kul. Och en riktigt rolig leksak den här. Får ni möjlighet så köp en sån här. Den kostar inte så mycket. Jag tror det var runt 50 kronor. Det kan ha varit på Shein eller Timo. Jag minns inte riktigt. Men väl värt det. Det är nästan som en kvinnlig liten borrmaskin. Jättekul. Blev lite duschad här av en lilla kran här. Skvätter lite grann. Får kanske lägga om stenarna lite så att vattnet försvinner allt för fort. För de behöver man ju fylla på lite emellanåt. Vilken fontän det än är nästan. För det blåser ju ibland och då... Ja, oj. Ja. Nu tänkte jag att vi ska ta och kolla på hela våran 8. Hur den blev här. Efter mycket slit och släp så är äntligen rabatten klar. Jag tycker den blir görfin. Lite annorlunda form där, men här ja, åttkantiga formen här. Och alla växter har växt upp nu och blivit jättefina. Våran fina kran här, den kan ni kolla på en video här uppe. Och den kan ni kolla på efter videon här sen. Där visar vi precis hur vi gör våran kran från grunden. Och det är en halv kran och sen så tar vi och gjuter våran grund. Det blir lite högre då för den blir så himla låg när den kom ner. Men nu blir den perfekt höjd här tycker jag. Det blir så himla vackert och vattnet åker ner här och riktigt avslappnande tycker jag. Jag kan ta och gå runt och titta på våran rabatt här. Som ni ser så har vi ju sån här korrigerad plåt. Sa jag rätt Mikael? Ja. Som vi har slått ner här. Och det såg ni i början på videon. Men den videon är ju ganska gammal, eller vad kan man säga? Jag tror den är 2 eller 3 år den videon. Så att vi kanske inte visar den på vårt bästa sätt då. Hur vi filmade och gjorde då. Men det är i alla fall, vi har slått ner den och ser det ju armeringsjärn på vissa ställen. Så vi har najat ihop med najtråd. Och format den runt hela rabatten här. Och rabatten, om Mikael kan visa det så ser ni att det är som en kulle som går upp så. Vi kan gå ner och se. Den är som går så upp. Ja, det är Mikaels vad han tycker att det ser ut. Han tycker att det ser ut som 2 bröst uppifrån. Men här bak till här så har jag lite fint Karl Forster-gräs som blir ganska högt lite framåt sensommaren här. Som blir lite fin bakgrund till våran kran här. Sen har vi lite fina olika buskar och lite olika avstånd här. Men lite så att det ska bryta lite snyggt med det här röda här och lite spräckliga här. Nu tappar jag helt vad alla växter heter såklart, men ja. Ja, jag vet vad det är för färg på dem i alla fall. Ja. Och här har vi ju lite, det här är en Bruddeutschia. Den ska jag inte ha kvar här, för den som ni ser den tar ju över hela rabatten. Så jag ska flytta den till hösten tänkte jag. Så att det blir liksom lite mer form på rabatten. För jag har
hortensier här i och jag har ett äppleträd här i och en astilbe här. Och, alltså, man ser ju inte dem riktigt för den här tar verkligen över. Men jag kommer inte flytta den än för att den är precis i knoppspricken här så den kommer börja blomma snart och den vill jag ju inte missa. Så då ska jag inte flytta den nu. Men ja, det blommar ju lite olika blommor här. Det är ju lite dagliljor här. Jättefina och lite daggkåpa. Och sen har vi ett ogräs som jag faktiskt tycker är lite fint. Det sprider sig i hela vår trädgård. Jag fattar inte hur det kan sprida sig. Det måste göra med vinden eller något. Och det är en röd oxalis. Den sprider sig överallt här. Alltså jag gillar ju den. Alltså den väver ju in i växten så ser det lite fint ut. Så att den får vara kvar. Och det här är en blågull om jag inte minns fel. Den blir jag lite osäker på nu. Men den är jättefin och den luktar jättegott. Den luktar nästan lite vanilj. Och sen har jag lite tebuskar här. Och lite... Den har jag tappat namnet på. Tyvärr. Den är grön, ja. Och här är en liten läger, lite näva som är himla gullig. Den börjar buska till sig väldigt fint. Och här planterade vi våra auretia här. Nu kommer det en fin blå-lila matta här hoppas jag. Och sen har vi den här växten som många pratar om. Det är den här Mai Tai. Den är himla söt. Nu har ju den börjat blomma över lite. Man kanske kan se, man ser där lite persikofärgade så. Jättesöt. Och så våran egna fluff. Lite vanliga, lite vallmor. De är fina, men de blommar tyvärr inte så länge. Men nu är de väldigt fina. De är väldigt fina ihop med de här blåa. Och det är en Veronica detta. Sen har vi ju ett litet körsbärsträd i mitten. Jag vill ju ha på 2 ställen här. En i varje... På bröstvårtorna i våran 8 skulle vi ha ett träd i mitten. Så där har vi ett äppleträd som knappt syns nu. Men vi ska fixa det till hösten. Och här har vi ett plommon. Inte ett plommon, jag får säga plommonträd. Ett körsbärsträd är det. Och det börjar få frukt i år för första gången. Mikael är nog glad. Sen har vi en näva till här. Och sen har vi en kärleksört heter det. Här. Den breder ut sig ganska mycket. Här har vi lite hortensier också. Och lite lammöra. Det här är en ligularia. Den blir ganska hög och får gula fina blommor. Den är riktigt läcker. Den har inte haft så många år. Men den har väldigt vackra blad med lite rödaktig stam. Den är väldigt fin ihop med lammören som är lite silvriga här. Lite mjuka, goda att ta på. Och sen har vi här en ovlon. Är det. De är väldigt fina. De växer som i våningar ut så här. Det är någon buske som jag tror att jag kommer ta och flytta på också till hösten. Så jag kan ha lite mer perenner här tror jag. För att vissa grejer de tar över. Jag trodde inte vissa grejer skulle bli så stora. Facit i handen så hade jag lite bråttom när jag planterade den här rabatten. Jag ville att det skulle bli pang direkt. Och det blev det ju år 3 i alla fall. Blev det ju pang verkligen. Så att det har ju tagit över. Vissa grejer är ju liksom dränkta där borta i det hörnet för att det har blivit så stort. Så att plantera inte för tätt. Men jag vet man är lite ivrig att det ska bli stort snabbt. Jag är jättenöjd med den här rabatten. Och jag hoppas att ni tycker att den var fin och kanske blir lite inspirerad av att skapa en egen rabatt med lite annorlunda form. Nu tänkte jag att vi ska ta och gå ner och kolla på lilla Grekland. Se hur långt vi har kommit. För vi har kommit lite längre nu faktiskt, sen vi kollade sist. Och här nere börjar man ju se att här ska det ju faktiskt vara en terrass här nere. Vi kan gå ner och kolla. Här ska det ju vara en trappa ner här sen, hade vi tänkt. Här ska det bli stenläggning, precis som vi har där nere med en röd sten. Och längs med den här ska det bli en lång pergola. Och på den här terrassen här så ska Mikael vara så snäll och bygga mig ett fint bord av våran avhuggna ek som vi tog ner för några år sedan. Så vi har kapat den och gjort brädor av dem. Nu har Hagrid roligt där nere. Det kan inte vara lite tryck. I alla fall, långbord här. Troligtvis kommer det bli långa bänkar här också med ekskivorna. Och längst bort här i hörnet, här
ska det bli en medelhavsinspirerad grillhörna, hade vi tänkt, med stor grill med plats för många grillgaller, för plats för mycket mat när vi har gäster. Så här långt har vi kommit nu. Så att vi kommer bygga på. Men jag lovade att vi skulle uppdatera lite allt eftersom. Och ja, förhoppningsvis blir det bad i år. Tack för att ni tittar på Inspirationsfamiljen. Och förresten, titta på den här filmen efter. Jag lovar att ni kommer gilla den. Så titta på den nu direkt efter. Och ha en fortsatt fin dag. Hejdå!